Vill du ha mer pannkaka? Okej, här har jag en bit pannkaka. Varsågod. Vill du ha grädde till? Nej. Okej. Vilket godskick. Yummy! Vad gott. That's good. Do you like the grädde? Okay. Hon tycker om grädde, tror jag. Yeah, she definitely does. More? Okay. Ska du ha i munnen? Nej. Jag vill ha munnen. Jag vill ha munnen. Jag vill ha munnen. Genevieve. Do you like Yummy! Titta uppåt och gapa. Titta uppåt och gapa. Ja, titta uppåt och gapa. Jag sitter på näsan. Kom då. Vill du också ha, Teresa? Och så äter vi hos Hedströms.